Kommer du ihåg när du heila i riksdagen? Kommer du ihåg när du heila på stranden? Kommer du ihåg när du glömt hur man heilade rätt? Kommer du ihåg när du heila vid dörren? Kommer du ihåg när du heila på valet? Kommer du ihåg när du köpte din enda väst?